Vi lever ju i en väldigt spännande tid. Det händer ju så otroligt mycket. Alltså Sverige växer otroligt snabbt. Förra året kom det 163 000 asylsökande till Sverige. Det är per capita ungefär dubbelt så många som kom till Tyskland. Av de 163 000 så 70 000 i skolåldern. Av de här 70 000 som var i skolåldern kom 35 000 utan sina föräldrar. Mestadels tonårspojkar. Om det vore så att jag var tvungen att säga till min son: Du är inte trygg hos mig. Jag kan inte skydda dig. Ditt liv kanske är fara om du stannar hos mig. Vi måste ta beslutet att skicka iväg dig. Vi måste samla alla pengar vi kan få ihop i släkten och vännerna. Och skicka iväg dig på en livsfarlig resa. Och så kommer den här killen iväg och reser, och så hoppas man, håller tummarna, att han ska överleva resan. Han nu kommer fram till ett land, kanske till Sverige. Hoppas det finns någon där som ser vilken jättefin kille han är. Det är ju liksom ett ansvar vi tar på oss att vara nu istället för deras föräldrar. Att sätta gränser, att förmedla värderingar och att hjälpa dem ut i vuxenlivet. Och för 10 år sedan var jag sjukvårds- och äldreomsorgsminister. Och den absolut viktigaste frågan vi då alltid diskuterade var: hur ska det gå med den åldrande befolkningen? Vem ska jobba och betala våra pensioner och vår äldreomsorg? Det var liksom vojne, det kommer inte gå. Vi måste jobba tills vi blir 75. Det liksom kommer inte gå ihop sig där. Nu är de ju här. De som kan jobba och betala för våra pensioner och äldreomsorg. Det är den absolut vanligaste frågan. Var ska jag få tag i rätt personal? Det är den vanligaste frågan jag möter hela tiden bland arbetsgivare. För nu kommer människor med en annan bakgrund och kanske inte samma kunskaper i språket. Och ibland blir man förvånad själv hur smarta vi är, vilka smarta system vi har byggt upp och hur väl det liksom passar in i varandra och så, va. Men när det gäller nyanlända i Sverige, det är förvånande att vi inte har system. Hur mycket som inte är system, hur mycket som bara är ad hoc. Först måste du kunna svenska. Sen kan vi ta reda på om du kan ett yrke. Om du inte kan ditt yrke tillräckligt väl så kan du sen få gå en kompletterande utbildning. Och sen när det har gått den kan du få komma upp på en praktik. Vi sätter ut dig på en arbetsplats direkt under tiden som du läser svenska. Och så kan vi under tiden som du är på arbetsplatsen ta reda på och validera dina kunskaper. Och så kan vi i kombination med det utbilda på de delarna som fattas. Och så lär du dig svenska under tiden. Och så kan det ju vara att man får prova på att vara i äldreomsorgen för att se om jag kanske vill bli undersköterska. Det kan kanske passa mig. Att man får testa inom ett område innan man väljer en utbildning. Om det är någonting man trivs med. Men nu kommer det tredje då. Att vi också behöver praktikplatser för språkträning. Faktiskt. För att det är ju så för de allra flesta av oss vuxna. Så tycker vi att det är rätt så jobbigt att sitta på skolbänken heltid. Utan det funkar ofta väldigt mycket bättre om man kan kombinera det med att man är ute på en arbetsplats. Där man får bete sig som en vanlig vuxen människa. Vad som också är viktigt är att lära sig hur det funkar på en svensk arbetsplats. Det är nästan omöjligt att lära sig det i ett klassrum. Vi har ganska platta arbetsplatser i Sverige. Alla förväntas ta egna initiativ. Hur lär man ut det? Om du kommer från ett land där du kanske blir bestraffad om du tar egna initiativ. Där du förväntas vänta på att någon annan talar om vad du ska göra. Alltså hur lär man sig den här kulturen? Hur lär man sig hur otroligt viktigt det är att man inte tar någon annans kefir i kylskåpet? Och vi behöver språkpraktikplatser där man öppnar sig och faktiskt ställer upp i det här läget. Hela Sverige skramlar praktikplatser. Vi behöver det nu så att man får en chans att komma ut och visa upp vem man är och lära sig hur det funkar. Vi kommer också, tror jag, att få möta det här som vi såg kvinnan här på filmen. Att det finns mycket fördomar också att vi möter människor som... Att vi inte tar tillvara de kompetenser man har, utan man utgår från de brister man eventuellt har. Och jag tror att en viktig sak är att man kommer ut och möts så man får se den kompetensen som faktiskt finns. Och vi måste lära oss inte vara så språksnåla. Att det är viktigt att man inte slås av svårigheterna eller utmaningarna. För möjligheterna, ska jag säga, är ännu större. Och vi är ett av de länder som har allra bäst förutsättningar att faktiskt klara de utmaningar som vi står i. Och om man någon gång ska klara det riktigt bra så är det ju när ekonomin och arbetsmarknaden går som tåget.